allihopa! Idag så tänkte jag göra min unboxing glossybox. Och det är Augustis glossybox. Jag är lite sen med den här, men jag var på en liten minisemester och jag fick den här när jag var borta, så det är därför. Men nu ska vi kolla vad som finns i. Och så här ser det ut när man öppnar. Med en liten set som vanligt. Och en beskrivning på vad det är för produkter i och lite beskrivningar om produkterna. Och den första produkten är en sminkborste, en ögonskuggsborste. Och den är från Emit Makeup E144 står det på den. Se hur den känns. Väldigt spetsig och fluffig. Nog är bra för crease. Jag vet inte vad det heter på svenska. Då ska vi se. Emit Makeup Eyeshadow Brush E144. Framhäv dina ögon med hjälp av denna ögonskuggsborste från professionella svenska makeup från det professionella svenska makeupmärket Emit Makeup. Den konformade borsten är perfekt för att skapa djup i din ögonglop. Så alltså här. Så man kan skugga ögonskuggan lättare. Ska bli kul att testa. En väldigt bra grepp också. Den är lite mer tjockare här. Där man kan ha handen. Och den här ögonskuggsborsten kostar 250 kronor. Något som jag aldrig skulle betala för en sminkborste. Och nästa produkt är från ACO. En BB cream. I soft beige. Och på den så står det kombinerad dagkräm och färgad makeupkräm som kombinerad dagkräm och färgmakeupkräm som täcker och jämnar ut ojämnheter så små skavanker. 5 i 1 krämer ger en matt krämen. 5 i 1 krämen ger en matt finish och lämnar huden mjuk och återfuktande. Och den här är i 50 mg och det är en originalprodukt som kostar 119 kronor styck. Och jag tänkte att vi blir tyst. Kanske mycket. Och sådär ser den ut. Den smälter in verkligen jättebra i huden och känns inte jättekladdig, men den har inte nog torkat än heller så den ska bli spännande att testa också. Och andra produkten är en anti-cellulite booster från Kushi. Jag kan inte uttala det där märket. Och det är en anti-cellulite lotion. Och då står det: ge din hud en riktig boost. Den berikade lotion återfuktar och bevarar hudens elasticitet samtidigt som den har en uppstramande effekt. Med andra ord är en lotion med många möjligheter. Och originalprodukten är 200 mg och kostar då 189 kronor. Och det här är 150 mg. Så det är nästan
som en originalprodukt. Nästa produkt är en lash primer från Mana Kadar. Beauty Simplified Condition Lash Primer. Mana. Jag tror det är Mana Kadar Cosmetics Lash Primer. Prisvinnande primer som bygger upp och framhäver fransarna samtidigt som den får näring. På natten fungerar den som en vårdande och återfuktande balsam. Och på dagtid är den en utmärkt bas som förhöjer effekten av mascaran. Och originalprodukten är 4 gram. Och den här är 4 gram och den kostar 219 kronor styck. Och jag har haft en ögonfransnäring förut. Men den funkar inte så himla bra. Så det ska bli intressant att testa den här och hur den funkar. Jag skulle jättegärna vilja få naturliga längre fransar och inte skada ögonfransarna med att ta dit lösögonfransar eller sätta dit sådana där fransförlängning eller vad det heter, som är så populärt just nu. Så det ska bli väldigt spännande att se hur den här funkar. Och den sista produkten är en liten läppbalsam från Hot Makeup. Och den luktar väldigt gott och den lila. Typ raspberry kanske. Svårt att säga. Och om den står det Hot Makeup i samarbete med Glossybox. Få mjuka och sunda läppar med denna återfuktande och mjukgörande läppbalsam som kommer i en söt förpackning framtagen i samarbete med Glossybox. Och det här är originalprodukten och den kostar 55 kronor. Mitt första intryck på den här är att det är en väldigt hård plast, så den kan säkert lätt gå sönder och det var ganska svårt att stänga den. Men sött att ha i väskan och lätt att bara applicera. Det luktar gott. Ja. Så det var allt för den här Glossyboxen. Augusti. Och jag är väldigt nöjd med den här Glossyboxen. Det är allting är något som jag har användning för. Så jag är väldigt nöjd och hoppas ni gillar den här videon, så hörs vi i nästa. Och om ni ser lådan där bak så är det en sneak peek på nästa video. Så vi ses. Hejdå!